kommer du på baksidan. Jag går då. Ja, brädan. Rast tempo, håll längst ut i kopplet. Bara går vi på. Ja, precis. Nu ska jag låna igen. När jag kommer tillbaka så ska jag fungera. Det är lugnt. Ja, det räcker det. Höger, vänster, höger, vänster. Han gick inte med en så här bra matte under hela testtillfället.
bakom. Jag ska ju gå rast. Det är bara när jag säger att jag ska gå på. Det var vägen fram till lådan.
Yeah.
Och cyklister. Inget problem att hälsa på någon testledare. Följer med. Inte så engagerad, men hon hänger med på promenaden. Jag har inget problem att hälsa på henne och klämma och känna och gå igenom henne. Det är helt okej. Hon är ganska aktiv när hon startar upp i sin lek. Hon griper ju direkt. Hon har ju samma lek i början som på slutet. Det är exakt lika. Dragkampen däremot, det var väl lite sist och där med testledaren. Det var lite papp och lite brapp och så tar hon om. Nej, det var inte att hon sög in som jag gjorde med dig här nu, eller? Första gången på förföljande, då fattade jag ingenting, så. Andra gången, då går hon ju iväg, då. Det är lite långsamt, men hon tar sig ju mål, så att säga. Och hon griper också med lite tidsfördröjning. Aktiviteten, ja, huvudsak så är hon ju lugn. Går omkring lite grann och snosar och det. Hon är intresserad på avståndsleken. Kommer lite muskler där, men inte så himla mycket på den. Men hon kan ju då inte låta bli när det är den vissa med trasan. Man ser rörelse och sådana här saker, det betyder väldigt mycket för den här hunden. Alltså då triggar man igång henne med rörelserna. Och hon leker ju så där. Det är liksom, det är inte med något stort engagemang. Men hon är det, men så fort Johan bara liksom, hej! Ja, då kommer hon ju direkt lite. Liksom sådär. Men det är inte det som att hon klämmer tag i den och sådär, men hon är där. Får igen en manöver på överraskningen. Kommer lite mötter där också. Bestämmer sig för att nej, jag vet att jag tycker att gå dit, jag ska här nere. Men när du säger, ja men kom nu prima, ja men då kippar hon ju dit. Då är det bra. Ser en liten kar stå när vi är med första passagerna, springer bort. Inget intresse för den heller. Skramlet, där blir det också som ett stopp halva sträckan och så rullar hon ju upp där jättefint. Här har man ju inget problem, här ser man, det bara går ju förbi jättefint där. Spökena då? Ja, hon tar ju lite från tårna. Och det är ju på Johan, hon är mer sur. Vi får inte säga, jag ser dig också, men du där borta. Nej, du där borta. Det ska vi ha stopp på. Hon har ändå bra kontroll på dem. Fast hon såg skuggan, var där. Ja, precis. Backar ju runt lite grann, för hon är ju bredvid dig. Men hon kliver ju fram emellanåt, men hon är ju huvudsaken till dig. Och det är inte det att man ser, vad ska jag sticka nu? Utan hon har inte flykttendenser, men hon är liksom mer trygg bredvid dig. Sådär. Och det ser man ju också då, hennes nyfikenhet när du har gått halva. Då går ju fram och tar kontakten. Ja, bra balanserad kontakt med Peter. Ja, det är till likadant. Hon är skott fast. Sådär, prima. Ha? Fick jag inte hålla på och pilla på det.